Vem vinner striden om staden Severodonetsk? Ja, det är frågan. Ryssland har utropat seger medan Ukraina säger att det är lögn och menar istället att Ukraina håller de defensiva linjerna. Den humanitära situationen i staden ska just nu vara kritisk. Ja, välkomna ska ni vara till krigsrapporten där vi ger er senaste nytt om det som händer i kriget i Ukraina. Jag säger välkommen till Joakim Paasikivi som är med mig här i studion från Försvarshögskolan. Joakim, vad vet vi om vad som händer i staden just nu? Det enda vi faktiskt vet är att det är hårda strider. Sen finns det massa uppgifter om vem som håller vilken gata. Alltså man behandlar det nästan som ett fotbollsreferat, men det går inte att veta. Jag tror faktiskt inte de själv vet helt var man har linjerna. Det är först när situationen stabiliseras som vi kommer att få ett facit också på lidandet i staden. Alltså hur har det gått för civilbefolkningen som har varit kvar och hur stora förluster tar man? Men att det är svåra förluster på båda sidor, det tror jag vi kan sluta oss till. Hur är det att bo i den här staden just nu där det är så intensiva strider? Det har vi ju sett från andra orter som har varit hårt drabbade. Att man försöker evakuera före striden, alltså det som vi i försvaret kallar markstridsevakuering, att föra undan civilbefolkningen. Men de som blir kvar, det är dels äldre som inte vill evakuera, som har bott där hela sitt liv. Och också sådana som inte kan evakueras. Sen finns det alltid en andel i de här områdena som väntar på ryssarna också, som är kvar trots det, men en mindre del. Men de bor ju under ständig beskjutning, har svårt att få tag på mat, vatten, alla andra typer av förnödenheter. Fruktansvärda förhållanden, så att det är svårt att föreställa sig. Mm. Hur kommer staden se ut när trupperna drar sig tillbaka? Ja, sannolikt som Mariupol, fast mindre. Det här är ju som en stad stor som Jönköping, 100 000 invånare från början. Ligger vid en flod, på andra sidan floden ligger då Lysychansk, tvillingstaden. Och här skjuter ryssarna ständigt, och det är ju de rapporterna vi får från ukrainsk sida också, att man är underlägen i artilleri, att ryssarna raserar i princip allting framför sig. Mm. Om vi tittar lite på den här kartan vi har framför oss nu, Joakim, så ser vi ju det här, det är rödstreckat och det är där det arbetas som mest just nu. Hur går det i södra Ukraina? Ja, ryssarna har ju koncentrerat sig, som vi sa här, i det här området. Medan Ukraina går framåt i södra Ukraina mot Cherson som ligger här. Och man har kommit över floden in Inholets på andra sidan in på området. Och det verkar som att det är ingen stor offensiv, det kan vi inte säga, men att man går framåt. Och det gör man bland annat med en brigad, enligt uppgift, som har fått då stridsvagnar från Polen och pansarskyttefordon från Nederländerna. Så det är exempel på att med ny materiel så tar ukrainarna fram nya förband och har det strategiska initiativet att kunna slåss någon annanstans. Och då får vi se hur det påverkar striderna här. Om ryssarna då måste omdisponera förband, antingen lokalt eller förändra fokus helt. Det där får vi inte heller veta förrän om ett tag. Men det är alldeles uppenbart att det inte är så att hela ukrainska armén är bunden här, utan att man har möjlighet att verka på även andra ställen. Mm. Det kommer uppgifter om att, vi vet att många använder mobiltelefoner nu för tiden, och när människor blir dödade i strid så ska då ryska armén ta mobiltelefoner och höra av sig till militär och skriva hotfulla meddelanden om att det kommer bli likadant i Severodonetsk som det blivit i Mariupol till exempel och Butcha. Mm. Vad säger du om den krigsstrategin? Det här är inte heller något nytt. Vi såg samma sak 2014, att man ringer på telefonens telefonlister, eller att man ringer till anhöriga och säger att er son är död, för att knäcka stridsviljan. Och det får ju naturligtvis en effekt om man får den här typen av meddelanden. Men man har också använt det som i telekrigföring, det vill säga att man har skickat meddelande, ring hem till någon chef som man har identifierat, och så, ja, men då gör den chefen det, och så pejlar man telefonen och så sätter man in verkan med artilleri. Så att det här finns olika sätt att använda mobilerna. Men att det görs, det är också helt klart och gammalt. Vi ska skifta spår lite. Igår så var det firande av Peter den store i Ryssland. Och då höll Putin ett tal där han bland annat sa följande. Он когда заложил новую столицу, ни одна из стран Европы не признавала эту территорию за Россию. Все признавали ее за Швецией.
Да, а там испокон веков наряду с финно-угорскими народами жили славяне. Причем эта территория находилась под контролем российского государства. То же самое и в западном направлении. Это касается Нарвы, там его первых походах. Чего появились туда? Возвращал и укреплял. Вот что делал. Вот. Ну, судя по всему, на нашу долю тоже выпало возвращать и укреплять. En liten del av det Putin sa igår alltså när han höll sitt tal. Vad ska vi tolka det Putin sa, Joakim? Man pratade ju mer och bland annat om Sverige. Ja, nej, jag tycker det är oerhört intressant just i den här kontexten också. Att han nämner inte nu Ukraina som att man måste avnazifiera eller någonting annat. Utan nu talar han om erövringar och att Ryssland expanderar. Och det är vad många bedömare, inklusive jag själv, har sagt tidigare. Att det här handlar inte om Ukraina i första hand utan om en ambition att förändra världen och den europeiska säkerhetsordningen. Och då lyfter han upp bland annat det här att ja, vi erövrade ingenting från Sverige utan vi tog det som var vårt. Och att han också nämner Narva som ju ligger i Estland, ett NATO-land. Så att han verkligen pratar om vår region när han hyllar Peter den Store som en stor rysk erövrare. Så att det här är ju en i grunden imperialistisk liksom kolonial syn på världen, att Ryssland har rätt till stora områden. Och, ja, det exemplifieras här. Men vad innebär det då att han uttrycker sig på det här sättet? Ja, att uppenbarligen så har man ambitionerna. Han talar också om att det är vårt öde eller om det var vår roll, det beror på hur man översätter det här, att få göra det här på samma sätt som Peter den Store. Det vill säga att han har den världsbilden och det kommer att påverka oss i hur Ryssland betraktar oss som grannar. Mm, vad har vi att vänta framöver? Mer av samma sak. Både samma sak här men också en höjd temperatur skulle jag gissa i Östersjöområdet. Mm. Stort tack för detta, Joakim Paasikivi. Och vi här på Aftonbladet, vi kommer naturligtvis att fortsätta ge er senaste nytt. Så håll er uppdaterade. Vi tackar så länge här ifrån studion och vi säger på återseende.